Ja, men då sitter vi här med finalisten i TP Tennis Magazine Open, Jesper Klöv Nilsson, som gör en oerhört bra turnering. Räckte tyvärr inte hela vägen i finalen, men hur ser du på dina insatser här i tävlingen? Först och främst var det väldigt kul att få spela lite matcher igen. Och ja, det började lite svajigt första matchen, en torsk, men sen spelade jag upp mig och spelade bra. Tills finalen så var det lite seg i starten, men kom in i det bättre och så, ja, små marginaler i andra sätt. Så. Är det mycket besvikelse du känner nu? Ja, det är klart. Jag tycker jag är besviken på min setboll jag hade i andra sätt. En dålig insats på den, men ja, det är bara sånt som händer ibland. Mm, ska tilläggas också att Jesper är ju den enda som har besegrat John i den här tävlingen idag, ja. I gruppspelet. Ja. Så att det var synd att det inte var den här matchen istället för, ja, den då. Jo. Men annars har du haft bra matcher mot Jonathan och i gruppspelet. Ja, jo, men jag är ändå nöjd. Det är ju lite nervöst första matchen och egentligen alla. Man måste ju vara otroligt bra i starten. Starten är väldigt viktig och sätta mycket bollar men ändå inte bli för passiv. Så. Det står Oregon på din t-shirt. Yes. Du spelar på college annars. Ja, stämmer. Så jag har gjort mitt första år nu där och trivs väldigt bra. Så det är riktigt kul. Det är någonting att rekommendera till ungdomarna? Ja, det tycker jag ändå. Just nu är det ju ganska tufft att slå sig in på touren. Men, och sen kostar det mycket om man ska ligga ute på touren. Så ja, för mig så var det bäst att få spela på ett bra college-universitet och få en utbildning också. Känns som fler har fått upp ögonen för just, ja, college som vi jämför med de senaste 6-7 åren. Ja. Det är många fler unga lovande, ja, som tar den vägen. Känner du också, ja, så? Jo, men så är det. Det är verkligen, det är många svenskar nu som är över, så det är kul. Stöter på dem ibland och sådär, så det är kul. Mm. Ja, vi kör en sista fråga här innan vi släpper Jesper. Jag undrar vad planerna nu är framöver. När kan man åka tillbaka och vad är liksom status på allt? Det är lite oklart, men de har sagt att de planerar att vi ska tillbaka som vanligt i mitten av september, men man får ju se lite. Det. Så till dess är du egentligen hemma och tränar, ja, på? Ja, jag har varit kört på Gelteco nu, så det är bra sparring där och bra killar, så det är kul. Hoppas att sommartouren, ja, kommer tillbaka på Patrik, som vi har snackat mycket om här ikväll. Ja, sommartouren har ju sin chans egentligen att få skina lite och verkligen inte få någon konkurrens från touren. Ja, verkligen. Man längtar ju att få spela matcher såklart. Det är det jag tycker är roligast. Så det hade varit kul om de kom igång snart. Så. Tack för det, Jesper. Tack för, och grattis till den här. En fin insats här. Tack. Tack.